Dig Charlotta Nordenflykt. Herdinnan i Norden, henne hade ni allt glömt. Om sanningen ska fram, och någon gång ska den ju det, så hade jag det också. Och det kändes inte tomt efter henne. Marianne Zetterström, kursören med sin stilsäkra penna, som är mer än 70 år, skrev i Svenska Dagbladet under signaturen Viola, medverkade också i Sveriges Radio, bland annat i januari 1968, när hon kurserade om en författare hon helt lyckats förtränga. Marianne Zetterström hade blivit uppmanad av en bekant att läsa Hedvig Charlotta Nordenflykts mest berömda kärleksdikt Över en hyacint. Han ville inte tala om vilket intryck den gjorde på honom vid omläsningen. Jag borde läsa den och känna efter själv, sa han. Och då blir man ju nyfiken och inte så lite förargad, för man har ju annat att göra så här år sedan att läsa dammiga sentimentala tirader om sällhet och ömma suckar. Och efter mycket grävande bland min gymnasists litteraturböcker fann jag den och läste den. Innan Marianne Zetterström avslöjar vad hon själv har tyckt om dikten så berättar hon, och det för att underlätta förståelsen av skaldinnans kärleksvånda, om det liv som Hedvig Charlotta har levt. Hon föddes samma år som Karl XII dog och var vår första stora skaldinna och centrallyriker. En gång var hon trolovad och en gång gift. Två korta affärer som slutade med männens död och försänkte skaldinnan i en produktiv förtvivlan. Dikter som den sörjande Turtur Dysvan kom till. Men hon var långt ifrån bara elegisk, utan fast mera sin tids Eva Moberg och Barbro Backberger, som bråkade om kvinnans ställning i samhället och gav ut en skrift som heter Fruntimbers plikt att uppöva deras rätt. Så här kunde det låta när hon var på suffragetthumör. Dumma lag, du blinda sed, som av nedrig avund ljuder, när du Evas kön förbjuder att panassen komma ved. Men bland hennes talanger fanns inte förmågan att bli lycklig. Runt omkring henne fanns 1700-talets erotiskt upphettade atmosfär, och Hedvig Charlotta besatt just den känslostyrka som kan bli så explosiv när den blandas med några droppar ålderskomplex och försmådd kärlek. Och detta är vad som hände. Fru Nordenflykt skaffade sig ett litet ställe som kallades Lugnet och låg i närheten av Skokloster. Men så lugnt fick hon det inte där, eftersom hon råkade i häftig kärlek till en ung man vid namn Fischerström, som var inspektor hos grevinnan de Lagarde på egendomen Sjö. Hedvig Charlotta inbillade sig att kärleken var besvarad, men ack, inspektoren fann det mera matnyttigt och gentilare att uppvakta grevinnan, och den försmådda gick i sjön. Hon blev visserligen uppfiskad, men 2 år senare dog hon, som det sägs, av sviterna efter sitt självmordsförsök. Som oftast när det gäller människor från förr i världen inbillar man sig att denna herdina i Norden var mycket gammal, och att det var fullkomligt löjligt att gå och förälska sig i en ung man och sen jämra sig i bunden form för eftervärlden. Men om man räknar på fingrarna så blev hon faktiskt bara på 25 år. Över en hyacint heter alltså dikten Till en trolöse, och jag kommer inte att läsa upp den. Den går inte att läsa på det viset. Själv läste jag den först med djup otålighet och lade den ifrån mig. Den var stel och tråkig. Hyacinten hade vissnat som det mesta vissnar med åren, poesi inte minst. Men, tänkte jag sen, så lätt ska jag inte komma undan. Vid 5:e eller 6:e genomläsningen kände jag vilken oerhört subjektiv, innerlig självdikt det ändå är. Den rymmer inga ömma suckar, ingen tårblank klagan, utan har en klar, sorgsen ton, mera resignerad och desillusionerad än sentimental. Men under den lugna ytan finns en otålig hetta, en återhållen smärta, en desperation. Men om jag nu inte hade vetat bakgrunden, om jag inte hade vetat att den var skriven till en svekfull ung man från en kärleksfull äldre kvinna som sen försökte ta sitt liv av sorg, skulle jag då ha brytt mig om den ett enda smul? Kanske inte. Vårt omdöme förvillas ju så lätt av pikanterier. Blev du nyfiken på dikten Över en hyacint, som jag blev? I så fall så finns den att läsa på Avgörande ögonblicks hemsida. Och fler radiofritt finns i Sveriges radioappen. Rigmor Olsson heter jag. Möbler och antikviteter står det på en grön skylt här mitt i backen. Och
sina för de stora skyltarna skymtar man all världens ting. Jag tror att jag ska kliva in och se hur det går till i en antikvitetsaffär in till Herr Zetterström. Året är 1947. Antikrundan på TV tillhör framtiden. Men intresset för gamla saker och drömmen om det stora antikvitetsklippet är lika stort då som nu. Carl Axel Arvidsson gör ett besök i en antikvitetsaffär på Brunnsgatan i Stockholm. Goddag, goddag. Goddag. Välkommen. Tack. Jag står här sätter på en omgiven av diverse saker. Där går en klocka på dörren. Det är en riktig gödklocka. För varje slag går fan ut med sitt röda gap. Och det är ju typiska schweiziska skulpturen på det där. Och kunderna är intresserade av gödkur? Ja, det är de. Nu vill de ha dem ut till sportstugor och torp. Passa in i lite allmogebetonad omgivning. Det kunder som kommer de för att söka något speciellt eller kommer de bara in för att titta? Ja, en stor del kommer in för att titta. De har ju inte något bestämt. De har tänkt utan de vill bara titta. En del kommer ju och söker en viss sak. För att komplettera något? Ja, de gamla serviserna som de har då från sina föräldrar och så vill de då komplettera. Och kanske har varit en 3-4 syskon som har delat på en servis. Och sen vill de försöka få den så fullständig som möjligt. Och då blir det att springa omkring i såna här affärer och försöka leta upp. Men de som bara kommer in på att titta, de frågar på allting förstås. Ja, ja. Det är hon stått till fas hela dagen med. Ja, då, det är det. Och många de har det hemma. Likadant, och så kommer de in och frågar. Jag säger det så dyrt, vi har likadant hemma, säger de. Eller om det säger de det inte, är det inte med mera. Jag funderar på en sak. Där står nu en gammaldags handbrytta, om man ska kalla det, i hörnet av koppar. Och där är en gammal mangbräda och en mossel. Där hänger till och med ett gammalt rivjärn. Ja. Är det någon som vill ha någon? Ja då. Det är det. Till vad? Ja, sportstugorna. Dekorera väggarna med. Ja, det har kommit till din marknad. Ja, just. Gallmogemöblerna så vill de komplettera med lite mer små saker där på väggarna. Vi har ett privatmuseum på ja, där hemma. Ja. Är det gott om antikviteter numera? Ja, det finns nog, men det folk vill inte sälja. Så gärna inte. De har fått upp blicken för det och berätta om det. Och priserna har stigit? Ja, mycket. En sak som kostade 500 för 10 år sedan, den är värd 2005 i år. En del har ju ökat ännu mer. Och saker som ingen började sig om för 10 år sedan, liksom det här hemmastol till exempel, var inte särskilt populära för 10 år sedan. Nej då, det där 80-talsmöblerna, de kunde de ställa ut på gatan och låtsas glömma när de flyttade ifrån en våning i hopp om någon skulle ta reda på det. Ja, så växlar smaken. Ja. Det är en ganska spännande bransch förstås. Man kan göra synd och man kan göra goda affärer. Ja, den är intressant. Det är spänning jämt. Man är på ständig jakt att försöka hitta någonting. På ständig jakt efter nya fynd var alltså antikvitetshandlaren Philip Zetterström år 1947. Och det var Carl Axel Arvidsson som besökte honom i hans affär. Fler radiofynd finns i Sveriges radioapp. Rigmor Olsson heter jag. Ja, vi kände oss nästan som vi höll på att bli bojkottade, för det var ingen som ville ha med oss att göra. Varken besättningen eller någon i bolaget var särskilt imponerade av att flygvärdinna ombord inte. De var ju vana vid att ha bara manlig personal. Året är 1946 när den första kullen svenska flygvärdinnor utexamineras. Fram till dess så är det manliga stewards som skött servicen ombord på planen. Och det är många som till att börja med ifrågasätter lämpligheten med kvinnlig personal. Men det tog inte lång tid att bryta det här motståndet. Och när radions Manne Berggren i januari 1947
gick ombord på planet till Paris är det inte längre någon som ifrågasätter kompetensen hos den kvinnliga delen av flygplansbesättningen. Och så kliver vi upp på den eleganta trappan in i Skymasten. God morgon, välkommen. Och hälsas välkommen ut av Svenne. Flygvärdinnor, vilket anblick har glatt oss så många gånger, såväl i verkligheten som i tidningarna. Vad ska man ta sig ner i då? Det går bra att sitta var som helst. Här, här ser man väldigt bra. Kanske jag ska ta hand om kattan också. Ja, varmt och skönt har ni ju här inne. Så att det kan väl gå bra. Det är ju rumstemperatur. Ja, man är bergen är nöjd. Inte bara med värmen i Parisplanet, utan också med servicen och mottagandet han får av Eva Fredin och Katarina Berger, de två flygvärdinnorna ombord. Riktigt nöjd till och med. Det är ju ganska fantastiskt detta att det går att inrätta ett så pass väl ombordat luftslott på 2-3 000 meters höjd. Och det måste vara bra tjusigt detta att sväva omkring i luften på det här viset som välgörande änglar samt. Absolut. Det är 1001 detaljer som en flygvärdinna ska tänka på. Folk ska trivas och alla trivs inte på samma sätt. Men med moderna flygplan nu så går ju en resa så pass lugnt och hyggligt till att det är väl mycket få som vägrar att inta lunch om idag ombord, va? Ja, det är mycket få. Det händer nästan aldrig att någon vägrar att äta. Man måste ha ganska god kondition i det här yrket ju. Ja, absolut. Vi fick gå igenom en mycket noggrann läkarundersökning innan vi började här. Jag tror att det är stark hjärta och stark fysik överhuvudtaget. Då det är ganska mycket mer ansträngande att arbeta på höjden eller på marken. Så vi springer ganska mycket fram och tillbaka. Ja, någon glida på räkmackan tillvaro är det inte att jobba som flygvärdinna. Ändå så uppstod snabbt ett romantiskt skimmer runt detta jobb. Och flygvärdinna blev i mitten av 40-talet ett drömyrke för unga flickor. Det är det mest eftersökta yrket i Sverige just nu för unga flickor. Vad tycker ni själva är det som ger yrket dess charm? Ja, det måste säga, det är en kombination av allt möjligt. Man får komma i kontakt med alla sorters människor och alla sorters miljöer, vilket är ganska nyttigt. Ja, så komma hem och äkta bekanta och säga, jag i morse var jag i Paris och London och Nissa och Prag och allt vad det nu var. Det kan man skaffa sig många ovänner på, va? Ja, i början talade man ganska mycket om sina resor, men man lärde sig snart att det var bättre att kriga. En annan episod berättar man ju gärna då och då. Och om man har med sig någonting hem så är det mycket välkommet. Till exempel när man kommer från Paris, en liten flaska parfym eller en liten ask puder. Då är glädjen högt i tak. Vad tror ni om i längden när jag håller på ett par år? Räknar ni med det förresten? Det är svårt att säga längden. I Amerika räknar man ju till i 8 månader eller 1 år med längden för en flygvärdinna. Jag tror nog att svenskarna kommer att stanna allmänt lite längre. Men som det är ganska tröttsamt så... Allt för lång tid, jag tror inte man stannar lika länge som ett arbete på marken. Det kräver för mycket av sin man. Men en annan sak, alltså uppvaktningar och frierier kan ju också medföra en viss avgång ibland. Ja, jag har ju själv fått att frieri igen. Fler radiofilm finns i Sveriges radioappen. Och jag heter Rigmor Olsson. I världen få sin studentexamen, det var ingen lek. Resultaten på såväl muntliga som skriftliga prov under överinseende av särskilt utsedda censorer avgjorde om det skulle bli en studentmössa och allmänt jubel eller om man med hängande huvud skulle tvingas smyga ut bakvägen.
Och in i det sista hölls ämnena för studentskrivningarna hemliga, berättade år 1950 rektor Hjalmar Olsson på Södra Latin i Stockholm för radions Carl Axel Arvidsson. De kommer från skolöverstyrelsen i accelererat konvolut någon vecka före, och konvolutet öppnas då i de vakthavande lärarnas närvaro och delas ut. 1950 så gjorde Radiotjänst ett experiment. Några vuxna personer bjöds in att skriva svenska på samma villkor som de unga gymnasieeleverna. Först placeras de, och vi har ju placerat dem där uppe nu, och sen får de tömma sina väskor och lägga bort dem så de inte frestas att otillbörligt använda någonting som de inte får använda. Inga hjälpmedel i det här ämnet. Sen får man lov att läsa upp en paragraf i läroverksstadgan för dem som talar om följderna ifall de fuskar, som det heter kort och gott. Ja, det kanske vi inte behöver göra för vår lilla klass här inne. Jag ska själv vakta dem och se till att det inte sker något fusk. Det är lätt att chippa efter andan när man hör uppsatsämnena eleverna hade att välja mellan i studentskrivningarna i svenska. Som till exempel en jämförelse mellan näringslivet i Sverige och Norge, elektronen, kalciumföreningar och deras praktiska användning, och de ekonomiska och sociala förhållandena i romerska riket vid kejsartidens slut. Och även en framgångsrik yrkesman som Uno Stenholm, nyhetspresentatör på TT och länge en av Sveriges mest kända radioröster. Han blev också lite kallsvettig när han fick listan på uppsatsämnen. För honom blev ämnet betydelsefulla faktorer i yrkesvalet en räddningsplanka. När man läste igenom de här ämnena som man fick det förelagda, så fick man en känsla av att man är ganska, man kan väldigt mycket fakta. Den moderna gymnasisten måste vara späckad med fakta för att kunna skriva de här ämnena. Möjligen, tänker jag, skulle ämnena kunna te sig lite lättare för en naturvetare. Och i Radiotjänsts lilla experimentgrupp så fanns även en sådan representerad. Klockan 12.25 lämnar den första i vår lilla klass in sin uppsats med en suck av lättnad. Det är det vi gör, Alva Lenning. Hur länge är det till kvällsmötet? Ja, jag har gått hit en gång och det var 1915. Idag blev det ämnet elektronen. Är det ett bra ämne? Det verkar ganska vidriftigt och kan antagligen rätt missuppfattat. Vekar ni mellan ämnen? Jag kan säga det att jag tyckte ämnen var ganska svåra, åtminstone för mig. Ja, svårt och en riktig utmaning tyckte de det var herrarna som ställde upp på testet. Men hur gick det då? Så kan jag be att få belöna mig att presentera er för en av bedömarna på Södra Latin, läroverksadjunkt John Hansson. Han har läst deras uppsatser nu i all hast från eftermiddagen. Ja, hur många är underkända? Det är inga underkända. Det är klart att det här, sådana bra uppsatser får man i allmänhet inte på gymnasiestadiet. Det är ju klart att det här visar ju om en snoknad som man inte i vanliga fall möter. Det är ju två som har skrivit om politiska partierna och elektronen. Och det är ju den tvivelsvård av uppsatsen. Den uppsatsen om yrkesvalet, den är jag kanske lite mer tveksam om. Men det skulle bli ett mycket högt betyg på den också. Fler radioklipp finns i Sveriges Radio-appen. Och jag heter Rigmor Olsson. Året är 1936 när radions Henrik Berglind gör ett mikrofonbesök på Kumlands lanthushållsskola i Uppland och mottas med sång av skolans 22 elever. Ja, det var väl en välkomsthälsning det som heter duga. Eleverna som hälsar oss med sång, de har gått till sina sysslor igen. Men vi ser dem väl igen under vår rundvandring, eller hur fröken Lundell? Jo, det är säkert det. 1936 så finns det 39 lanthushållsskolor i Sverige.
skolor där unga flickor med en förväntad framtid som bondmoror ska få lära sig grunderna i vad som krävs för att sköta ett lanthushåll. Våra elever lär sig matlagning, bakning, slakt, träck, hemvård, slöjd och... Det var mycket det. Ja, vänta, det är inte slut än. Då har vi husdjur och smådjursskötsel och mjölkhushållning och trädgårdsskötsel. Utan de där ämnena så har vi bokföring och hälsolära med. Men har eleverna nytta att ta av sig det många ämnen verkligen? Ja, det är verkligen så att det där är just de arbeten som i lanthemmen brukar utföras av kvinnor, av husmödrarna. På en gård så handlar förstås mycket av arbetet om att ta hand om djur. Så det är inte så konstigt att rundvandringen på Kumlan, ledd av rektor Elsa Lundell, börjar i Laggården. Ja, så sist har vi 4 kor, en kriga på tillväxt och en kalv väntar vi i dagarna. Vi har automatiska vattenhoar så att korna kan dricka när de vill. Foderrännan är att saltplacera tegel, hållbar och lätt att göra ren. Och den här ladegården är sköts av eleverna själva? Ja, året runt så gott som. Med ett litet uppehåll vid jul då vi alla är bortresta. Då har vi lejet. Hur lång period är beräknat för tjänstgöring här i ladegården för var och en? Det blir något över 2 veckor på varje elev. Men under den tiden ska de också sköta de andra djuren. Vilka andra djur har ni här då? Vi har får och svin. Och så höns förstås. Den här dörren leder ut till fårhuset. Och grisarna då? Ja, här residerar Bjella, modersuggan. Och i den här boxen bredvid 2 små grisar av hennes sista kull. De föddes samma natt som den nuvarande kursen såg sin första sömn här på skolan. Så nu kan man tala om en hastig tillökning av vår familj. Det är dygnet alltid. Ja, det skulle man kunna säga. Vi får fortsätta vår vandring kanske. Ja, men till konservrummet måste vi väl ändå gå. Konserver, ja. Det brukar ju vara husmödrarnas stolthet. Ja, titta på den här burken. Med blomkål och morötter och ärter tillsammans. Det ska vara till soppa. Ja, det ser verkligen smakligt ut där. Varje elev ska ha lagt åtminstone någon på här fin burk så hon vet hur det går till. Och här har vi potatisbingen som väl rymmer cirka 120 hektoliter. Ni fick upp den i höstas? Ja, det var bekymmersamt med potatisen. Det regnar ju var dag i många veckor. Men sen söndag var det uppehållsväder och på måndag och tisdag plockade vi upp den. Och så började det regna igen. Det var ett kraftprov. Men flickorna var själva så ivriga så det gick som en dans. Ingetta flickor se, flickor se, flickor se. Upp på Kumla, finna se, finna se, finna se. Vi jobbar glomet hela dagen. Och här är lärare till rätta fragen. Morgon, grysdagen. Ja, på vår rundvandring har vi nu kommit till samlingsrummet. En del av flickorna har fått lite ledigt idag från de dagliga sysslorna. Och sitter här med handarbeten. De har också suttit här och sjungit sina egna visor till kända melodier. Det känns så varmt och ombonat och trevligt här. En brasa sprakar i den öppna spisen. Medan vi sitter här ska vi passa på att fråga fröken Lundell. Vad har ni för inträdesfordringar för eleverna? Ja, de är synnerligen måttliga. De ska gå igenom folkskola och fortsättningsskola och vara fyllda 16 år. Och så är det företräde för den som har vana vid lantgöromål. Och ändå blir vi inte så alls för överlutna med ansökningar. För arbetet vid lantbruksskolan är ganska hårt. Men vi menar att det skadar inte, för livet är sådant. Ja, det är nog så. Och skolorna behövs förstås. Ja, vi vill gärna göra något verkligt för landsbygdens kvinnliga ungdom. Göra dem så dugliga att arbetet glider lätt. Hjälpa dem till en god start för att sen själva arbeta vidare. Thank you.
Erik, du har undrat om du kan samla det.